Då har jag overallvinner i bodyfitness här, Eileen Marie Höjdahl Bø. Gratulerar! Tusen tack! Jag kommer backstage här och så ser jag den här sinnsyke samlingen med pokaler här och där är dina. Den tre mina är du. Fy fader, du vant två av klasserna dina. Ja, jag vant egentligen allt jag kunde minska att se. Jag vann, fick första plats i mixed pairs och body fitness 106, plus 168 och overall. Hur kändes det? Det är helt sjukt. Helt sjukt. Nej, jag är överallt förväntning. Jag är stor förnöjd och har jobbat mycket och det var gott när vi har jobbat basic ett år för en konkurrens. Ja. Men du har konkurrerat för, ikke sant? Nej. Jag debuterade. Jag skulle egentligen debutera i våres, men det blev ju coronalist som det mesta annat. Så det här är min debut. Ja, det kunde inte gå så mycket bättre då. Hæ? Ja, det kunde inte gå så mycket bättre. Nej, det är helt sjukt. Helt sjukt. Ja. Hvordan har det varit med uppkörning och allt sånt då? Har det gått greit? Ja, det har ju det. Jag har ju desidert nå det bästa, alltså den bästa coachen du kan ha. Så det har gått väldigt grejt. Det har ju varit lite sån som en uppkörning är. Någon dagar tynger, någon dagar helt fin, men det har alltid varit väldigt grejt. Jag liker ju att ha timeplan och liksom ett lite strängt regim och liksom ha en plan för vad jag ska spisa, vad jag ska träna, när jag ska göra dit, när jag ska göra det, så är kosan en massa. Mm. Jag syns konkurrensuppkörning är jättegott. Och det är också inkluderat de sista veckorna nu eller? Ja, det har varit två lite tyngre veckor sista, bortsett från de sista dagarna har varit väldigt bra, men ja, i de sista veckorna för det så var det lite tungt, men jag var lite sliten, kroppen har inte mer reserv att gå på, så det går lite trögt alltsammen. Så, men det har ju gått bra. Mm. Det har gått helt fint. Och nå när du stod på scenen, då var allt värt det, varenaste tung dag och var enaste tunga dag och tårefält och svette och blod och vad kan man säga. Allt var det. Och det var inte slitsamt, det var inte skummelt, det var inte någonting annat än dritartigt på scenen. Så nej, kosa mig. Så måste. Var du nervös för? Nej, jag var inte. Okay. Jag trodde jag skulle göra det. Jag har varit lite sån, åh herregud, nervös för sån för någon dag sen, ja, men jag trodde jag skulle vara så nervös när jag gick upp på scenen, men jag var verkligen inte det. Så bara sån, är det här? Går bra. Och det gjorde det. Och nu vidare. Det var inte sista gången här regnar med. Nej, det blir ju inte det. Jag hade ju egentligen tänkt att gå ett par år då, men nu vet jag ju inte. Jag fick ju kramen bort mig, får vi se. Ja, ett års träning. Ett års träning, ja. Det betyder ju att jag borde ju konkurrera innan ett år. Ja, du må ju nästan göra det då. Så får vi hoppa att det är grejt för han hem och. En ting som jag syns var väldigt gøy när jag så deltagarlistor och sånt i år, det var just det att se mixed pairs. Ja. För det är inte ofta man ser. Nej. Hvordan var det att lage poseringsprogram samman med någon och sånt? Dritartig. Jag och Vetle är ju bros alltid uansett, så vi har haft det kjempe... Jag syns vi har haft det kjempegøy. Mm. Och det har varit artigt att jobba så tätt med någon som är så strukturerat som Vetle, som bara sån gör det sån och följer och allt går bra. Okej, okay, då gör det. Och det har det ju egentligen gjort. Lite sån ja, det var alltid lite koordinering som kan koordineras bättre och sån, men vi allt gick ju väldigt bra. Ja. Det var väldigt bra friprogram, så väldigt bra. Tusen tack. Nu ska jag låta dig spisa lite och så ska jag ta en prat med Vetle här också. Gör det. Gratulerar en annan gång med segern. Tusen tack. Och jag ligger en kar som säkert allerede har fått i sig lite mat. Ja, choklads, Oreo-choklad och några cookies. Och du är förnöjd? Ja, nu är jag väldigt förnöjd. Nu har jag säkert börjat blåta lite, men det går bra. Det ser rimligt bra ut fortsatt. Tack. Och du klarte ju att få med dig någon pokaler du också. Jo, tre stycken. Tre stycken, det blev, du vant junior, kanske inte så överraskande. Walkover, men... Det är artigt alla. Så jag syns det är lite artigt att även om jag var yngst på scenen så kom jag fortsatt på en tredje plats då. Ja. Så ja, det var väldigt bra. Och det var bra klasse. Ja, tack. Så tänker jag
bare fortsette å bygge og bygge og prøve å gjøre det stort innen klassisk fysikk da, siden det var en dritartig klasse, synes jeg. Du føler at det er klassen din, eller det er den klassen du liker, best? Ja, jeg synes det er kulest. Sånn. Jeg synes det er helt tøft med byggertruset også, siden du får den syke X-shapen. Men klassisk fysikken er jo sånn, se på Seabum og Logan Franklin og Brian Ansley og dere guttene her, og det er jo råe fysikker da. Ikke sant. Så jo, dere guttene her skikkelig ser opp til da. Men du har en god del å gå på sånn vektmessig. Ja, det... Du kan gro godt i klassen, mange, så å si. Mange kiloen igjen før jeg fyller ut voksenklassen, ja. Jeg veid 86 kilo når jeg veid meg inn her på fredagen. Og var 1,84 høy, så er det vel noe sånn 90 kilo i juniorklassen jeg kan veie. Og, ja, ikke sant. Og 96 eller noe sånt i voksenklassen. Ja, ja. Så, 10 kilo muskler, det er mye kjøtt. Kanskje om en 5 år da, vet du, så er jeg der. Ja, ikke sant. Vi får se. Jeg skal nå ha, jeg tenkte hele 2021 off-season da, og bare fokusere på å få opp lårene og litt mer skuldre og ja, få fram svakhetene mine da. Så jeg ser jo at det er ut, eller quads og skuldre jeg mangler da. Kanskje litt armer. Ja. Ryggen min synes jeg er ganske bra. Det var nettopp det jeg skulle til å si nå. Det er dobbelt biceps bakfra, der var du best. Uten tvil. Ja, sinnssykt bra rygg. Jeg tror ryggen min henger litt fra... Jeg drev på å klatre før, ikke? Jeg har deltatt i NM i klatring også. Er det derfor? For jeg så en video med deg. Du kjørte skinns med hvor mye vekt var du hadde? 45 kilo kjørte jeg i går. Det så lett ut! Jeg har hatt på 80 kilo og kjørt... Kødder du? Reps. Så tilbake til når jeg drev på å klatre, så kjørte vi jo hangups med en hand og hangups etter en fingre. Og vi drev på mye å klatre campus, og da var han stersk i ryggen, ja. Ja, det vises. Du har jævlig god rygg. Veldig god rygg. Var det her første gang du konkurrerte, eller? Ja, det debuterte i dag. Du debuterte? Jeg skulle jo egentlig konkurrere i vår, jeg også. Men det ble jo avlyst 3 uker før, eller hva det var. Ikke sant. Så det var jo litt knusende, men jeg kjenner å gå på scenen denne gangen, det var så mye lettere når jeg allerede har vært gjennom den prosessen en gang da, siden det var sånn, det var liksom ikke noe problem, du har gjort det før. Ja. Så, men da etter i våres, hvordan gjorde du det i løpet av sommeren? Slapp du opp vekta mye, eller holdt du bevisst igjen? Og... Nei, jeg klatret på 110 kilo her. Hæ? Det var såpass, da! Ja, hvis dere... Er... Du spiste Oreo hver dag, du! Sjoklaps! Ok! Det her, vet du, det var en sånn på trening hver dag. Åja, så, det er det som er hemmeligheten? Ja, det er sjoklaps er hemmeligheten. Faen! Så når korona stengt da, så okkuperte vi garasjen til farsan. Så fikk jeg tak i en stang og 240 kilo i plata. Så bygde jeg squat rack, dip rack, taljesystem for å kjøre... Ja, vet du hva? Det så jeg. Jeg tror du lukte en video med det. Ja, jeg har lagt ut en del på Instagram da. Ja. Og så kjørte jeg en litt sånn strongman approach da. Skulle være litt sånn huleboer av meg i garasjen her da. Så da spiste jeg 6300 kalorier om dagen. Og, hæ? Ja, og så får vi løfte stein og fly på dekk og... Sånn her, helt jævlig! Jeg vet ikke om det synes her. Ja, jeg ser det. Det her er brannsår fra dekkflip. Ja, jeg ser det. Da kjørte vi... Vi holdt på sikkert en time og bare flippet dekket frem og tilbake. Og tok av meg t-skjorta etterpå og sa jeg, oi shit, jeg er jo faen meg helt blodig nede i skulderen. Skikkelig badass. Så det var det, ja. Så det tapte ikke seg noe i korona for min del. Nei. Holdt treninga gå igjen. Og når begynte du selve oppkjøringen da, fra 110 kilo? Ja, når var det vi begynte oppkjøringen, Arve? Var det i juni vi begynte? Ja? Ja, vi begynte rundt juni da, så jeg gikk ned... Hvor mange kilo har jeg gått ned da? Det var 86, eller 110 er... 24 kilo. Å herregud, det er mye! Ja, så, men jeg har jo spist helt sinnssykt mye mat, og, men vi kjørte...
ett ganska högt aktivitetsnivå då. Så ja. Helt från första start så gick jag 25 minuter cardio varje dag och 1,5 timme i helgen. Mm. Plus att jag har en ganska fysiskt krävande jobb. Jag jobbar som anläggningselektriker. Ja, riktigt. Ja, då flyr du runt till dagarna. Så det är sån lavest jag har lugget på nu. Det var 2,750. Det är lavt. Ja, det är inte gärnt. Det är inte gärnt alls det. Och låg egentligen på 3300 kalorier hela vägen. Ja, så du har haft en relativt grej diet då. Ja ja. Nu bara noll cheat meals, massa mat, massa aktivitet. Mm. Ja. Ja, det gjorde susen. Ja. Tusen takk. Du gjorde något riktigt i vart fall. Ja. Det så väldigt bra ut. Ja, Arve sin skyld allt alltså. Jag så stirrar i. Vi får prata lite med Arve. Vad är hemligheten? Vad är det du gör med dina atleter? Massa mat. Massa mat är det som är grejen. Ja. Massa mat och fokus på progression. Progression i styrketräningen. Ja. Massa mat. Ja. Massa mat. Då vet vi det. Nej, men då ska jag låta er kosa er med vinsten. Tusen tack. Vi snackas, vet du. Vi snackas.